tre månader, Andreas. Jag kan inte vara det. Du är lite ansvarig, eller? Nej, jag bryr mig inte vad han tänker. Jag är så jävla dålig. Jag spelar med alla nu. Ni får spela på med Marcus hur mycket som helst. Ja, men nej. Jag har det inte så mycket som du har gjort. Det är sjukt dålig du är egentligen. Det är dåliga, bara ut med målen, vad du har. Pappa, så tycker man, titta. Nej, vad är det? Fan då! Titta!